Då kör vi UFC då. Ja. UFC 129. Kanada. Kanada. Världens största UFC-gala. Många tv-tittare, sa de? Eller många, eller många... 55 000. På plats, ja. Wow. Det är helt sjukt. Wow. Börjar likna Japan. Helt otroligt. Mm. Tänkte de skrika GSP. Wow. Ja, men måste... GSP har en tuff match alltså. Det blir jävligt kul att se. Jag kommer ihåg när vi var i Kanada när han mötte Koscheck. Okay, ja, du var där, ja. Just det. Hur var det då? 23 000 pers skrek fuck Koscheck. Jag hade gått hem. Ja, jag hade också gjort det faktiskt. Jag hade bara skit i det här. Taggar härifrån. Han var ju riktigt hatad. Fast Koscheck gillar ju det, säger han på Ostra. Men jag vet inte fan, får man gillar när 23 000 pers då skriker gå hem och så. Jag vet inte, för jag tror på det riktigt. Men jag tror inte Jake Shields är lika hatad. Så. Nej, det är absolut inte. Det tror jag inte. Det tror jag absolut inte. Han snackar ju inte lika mycket. Eller? Han är lite mer såhär low-key liksom. Han är riktigt såhär... Ja, han är ja, väldigt. Fast han umgås med Diaz-bröderna. Så det är lite intressant. Ja, exakt, han är raka motsatsen. Mm. Han är så... Alltså man hade väl någon kontrovers där när... När Jack Shields såg Dan Henderson var det, va? Eller var det ja. Matchen innan? När bröderna kom upp och det var fullt slagsmål där uppe. Just det. Med, just det. Ja. Nu kör vi UFC då. Ja. Okej. Okay. Ska vi börja nerifrån och uppåt eller? Det kan vi göra. Första matchen är Mark Bocek mot Ben Henderson. Och tuff match. Mark Bocek är ju mest känd som för oss svenskar, han slog ju David då. I sin andra UFC-match tror jag det var. Och möter ju då Ben Henderson som är väck. Han var ju väck-champion förut. Och jag tror i den här matchen tror jag Ben Henderson vinner faktiskt. Jag tycker att han är mer komplett fighter och har ju en brottningsbakgrund också. Och framförallt så är han väldigt avig och atletisk. Så jag tror att Bocek kommer få en tuff natt alltså. Faktiskt. Hur tror han vinner då? Jag tror att faktiskt att han att de stoppar matchen. På ground and pound eller någonting. Ja, jag tror. Så pass. Mm, jag tror faktiskt det. Nu är det svårt att se. Man har ju inte sett Mark Bocek mot det motståndet. Men här är första gången han får möta något sånt motstånd. Och det vi har sett av Ben Henderson, han blir ju aldrig trött. Han är ju världens fys. Men han fastnar i giljotiner, han tar slåss mer eller mindre vad som helst. Och är ju avig framförallt. Han var ju fan dojad i huvudet och gick inte ner sin sista match där. Han är, det är en tuffing alltså. Och har tekniken med sig. Så att, mina pengar går på Ben Henderson här. Helt klart. 100 gånger av 100 eller? Nej, så mycket kanske inte. Men låt oss säga 60-40 i varje fall. Okej. Okay. Ungefär. Så Mark har en liten chans. Ja, det är klart. Jag menar, de matchar ju bra UFC fortfarande. Liksom. Så det är ju aldrig, det är ju väldigt sällan det är ojämnt. Så att de är duktiga på det. Men jag har svårt att se Mark Bocek vinna. Men du vet, MMA är MMA liksom. Jag vet aldrig. Vad la du för odds? Jag tror att jag la 60% chans för honom och 40% för Mark Bocek. Någonstans där. Jag får att jag la. Jag har inte missminner mig helt. Ska vi köra vidare? Yes. Så har vi Randy Couture mot Machida. En gammal räv. Ja, verkligen. Och Randy, han är framförallt känd för att han är bra, han har ju bra gameplan. Det är hans grej. Problemet är bara, jag förstår inte hur han har tänkt sig den här matchen. För Machida passar ju inte honom någonstans. Jag menar, han har ju haft problem mot fighters förut som har snabbt fotarbete och slår hårt. Ta Chuck Liddell exempelvis, har ju lite, inte samma stil som Machida kanske, men han rör ju mycket på sig, kontringsfighter, precis som Machida är. Fast Machida är ju bättre på det. Och där har vi sett att Couture har ju problem mot sådana som har snabbt fotarbete, rör sig i vinklar och så vidare. Så jag vet inte vad han har tänkt hitta på riktigt, Couture. Men han är definitivt en plan. Så att, och han har ju chockat folk förut när folk har sagt att han kommer förlora. Så att, tyvärr så tror jag att Machida vinner. Jag vill ju gärna att Couture ska vinna. Couture är ju någonting av en legend och hjälte liksom. Har inte han varit underdog de senaste matcherna? Nästan varje match är han ju det. Så att, och varje gång så blir det så här, fan vad bra han är. Men nästa gång, vet, varje gång så blir det så. Men jag har svårt att se honom slå Machida faktiskt. Borde inte han lägga av? Så han är ju på topp och han vinner ju, så varför ska han lägga av för? Och han säger själv att han känner sig fortfarande i topp. Jag menar, förlorar han den här matchen och blir knockad, då tror jag att han lägger av. Det tror jag faktiskt. Ska man inte lägga av när man är på topp? Jag tror en fighter aldrig lägger av på topp. Som att ja, man tycker man det. Måste lägga av när man ligger på det. Topp. Men lite, men lite med Randy är det så här, men även för han skulle bli knockad så han kommer aldrig förlora sin status på något vis. Han är en av få som är, men skulle däremot Randy slå Machida så kommer Machida med han var nog inte så bra och du vet, man glömmer lite grann. Jag tror Couture har så pass mycket status han kommer inte spela ingen roll för han förlorar faktiskt. Vad har du lagt för Machida. En slight 5% större chans att vinna någonstans. Men anledningen att jag ger så lite åt Machida det är för att han kommer från förlust. Och Couture är ju som sagt bra, har ju gameplan. Och att han väljer en sån match finns ju en anledning för. Han är ju inte korkad någonstans liksom.
Jag vet inte hur han har tänkt göra det, men det ska bli intressant att se. Lillebrorsan var ju på Extreme Couture och kollade till förra veckan, tror jag. Och han sa att Randy var i god form. Han är alltid i bra form, den mannen. Det är otroligt. Gammal också. Ja, vad gärna. Han är en 47, stämmer det? Ja, något sånt i hållet. Och skådis också. Ja, det också. Mm. Han är en cool lirare alltså. Verkar som alla i MMA-världen börjar bli skådisar. Det blir så, det är ju... Bassrutten, Rampage, Randy Couture. Bass är faktiskt en bra skådis. Han var ju med en kanadensisk docusåpa, eller vad ska jag säga, under ett års tid. Och alltså, jag såg på det, det var så här, wow, han kan ju faktiskt spela. Otroligt. Vad var det för docusåpa? Det var typ en sån här, nej men en komediserie var det faktiskt. Och jag menar, komedier är ju som svårt att spela, men att spela bad guy och springa kring sig hård ut är inte så svårt. Men det var en komediserie som gick en säsong, tror jag var. Eller ett år nästan, allt som allt. Och han var bra. Otroligt. Okay. Jag snackade med honom för några dagar sedan, ja. Och då höll han på att spela in en lång film i Boston. Okej, okay. Vad var det för något då? Han hade huvudrollen i någon komedi. Jaha, ja, du ser. Mer fick han inte säga. Ja, men komedi han... också, alltså, komedi är ju svårast. Nu är inte jag någon expert på... Och han sa, det här är min dröm. Så... Fan, vad kul. Jag hoppas det går igenom då, att det slår. När ska din karriär slå? Min karriär har gått så här. Din skådespelarkarriär. Det blir nog ingen, tror jag. Det får nog hoppa över alltså. Vadå? Jag håller mig till det här, det är nog lagom skådespeleri för mig. Nästa match har vi ju Vladimir Machushenko heter han, mot Jason Briltz. Och svårtippad match faktiskt, båda två brottningsbakgrund. Vladimir har ju varit med i MMA, alltså, han är egentligen, har ju varit med hur många år som helst. Det är ju en veteran. Problemet är bara att jag tycker inte man ser någon form av utveckling hos honom. Han, det ser likadant ut fortfarande. Vilket är jävligt tråkigt man har på så länge. För jämför honom och Couture som har på ungefär, inte riktigt lika länge men inte långt ifrån. Och Couture har ju sett en utveckling på hela tiden. Machenko kör sin brottning liksom. Men nu möter han också en kille som har brottningsbakgrund och kan slå. Och är hungrig och ung. Så jag sätter nog mina pengar på Jason där. Faktiskt. En liten slight... Så du tror att UFC matar Jason? Jag tror det. Det är en skalp för honom, för han lyckas ta det. Och jag tror att de räknar med att han kommer att slå honom faktiskt. Han slog ju Nogueira där. Det var ju, beslutet var väl kanske lite sådär sista matchen då. Men jag menar, han tog ju ner honom som ingenting. Han klarade sig stående, så att han är ju bra. Och som sagt, hungrig ung. Så vi får se om Vladimir har gjort sitt sista. Eller fall det blir, var det så här två odds där då? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag kommer att ha satt en liten... extra på Jason där. Så Jason kommer troligtvis att vinna. Det var jag tror. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag satt oddsen på. För er som inte vet så sätter Omar oddsen på Betsson. Precis. Så vill ni spela, tjäna lite pengar, så gå in ifall ni tycker att ni kan MMA. Sen har ni Omar att skylla på om ni förlorar. Exakt, det är alltid bra att de skylla på. Nej, Betsson har ju någon erbjudande. Man får pengarna tillbaka om man... Jävlar. Så det är bara att köra på Omar. Precis, för sparken också. Perfekt. Ja, det blir bra. José Aldo har vi sen mot Mark Hominick. Också, det blir en dundermatch. Det tror jag kan bli kvällens absolut bästa match. Är det José Aldos första match i UFC? Absolut. Så det är, alla ser ju fram emot det. Sen får vi se hur hans nerver tål det och så vidare. Men jag tror inte det är problem för honom. Han möter en bra striker. Men jag tror inte att det är tillräckligt bra striker att slå José Aldo faktiskt. Alltså, José Aldo skulle ha kört på UFC 125. Ja, just det. Något sånt, ja. Och jag menar, många experter tycker att José Aldo är ju världens bästa fighter kilo för kilo. Även bättre än GSP och han som ser, en del tycker det. Så att det är lite omdiskuterat det där. Men han är absolut topp i världen. Vad tycker du då? Jag har inte sett tillräckligt mycket. Alltså, det man har sett, han dödade ju Roya Faber. Det var ju löjligt. Han sparkade sönder benen på honom, plockade sönder honom. Och det är ju taktik. Han var ju knappt träffad själv. Och efter den matchen måste jag säga att han hör absolut de fem bästa i världen kilo för kilo. Ingen snack om. Jag menar, Roya Faber, det är en tuffing liksom. California boy. Ja, precis. Och riktigt duktig fighter liksom. Bra brottare. Han kunde inte ens ta ner José Aldo. Så, men det säger en hel del. Och Mark Hominick har ju varit jätteimponerande. Bra slag, bra timing, bra rytm. Tuff fighter. Frågan är ifall det räcker. Jag tror faktiskt inte det. Så 60-40 ungefär. Till José Aldo. Brukar du spela själv? Får inte spela själv. Du får inte spela. Jag har legat faktiskt 70-80% rätt på alla mina sista året. Så att någorlunda koll har jag i alla fall. Om du hade spelat. Så fan hade jag köpt pengar. Så vi får se. Och sen har vi ju GSP då mot Jack Shields. Vilket är kvällens huvudmatch. Och GSP ska göra det han gör.
använda sin atletism, använda sin jab. Han ska egentligen göra samma gameplan som han gjorde mot Koscheck. Ingenting annorlunda. Och Jack Shields behöver ju få ner honom på marken, behöver få topposition. Men får Jack Shields på topposition så är han ett hot på riktigt alltså. För jag menar, GSP har aldrig mött en grappler den här på den här nivån. Så det blir intressant. Frågan är ifall Jack Shields klarar av att hålla GSPs tempo. Jag tror inte det, tyvärr. Den matchen som du syftar på, GSP mot Koscheck, det var ingen publikvän. Nej, absolut inte, men det var en taktiskt bra match. Absolut. Jag menar, hade jag varit hans coach alltså, att varför gör något annat? Men använde sin jab och så vidare. Jag tror att Koscheck är en bättre brottare, alltså brottningsmässigt, än vad Jack Shields är. Men Jack Shields är en bättre grappler. Så att han är ett större hot om han kommer ner på marken. Så att, vi får se, det är så intressant. Sen kroknade Jack Shields lite sist när han gick mot Kampman. Han såg, kondisen såg sådär ut, men han kanske rättar till det då. Vi får se. Men jag tror inte han kan hålla GSPs tempo. Jag tror inte det finns en chans för det. Så du menar om Jake Shields får ner GSP? Jag tror att han är så farligast i första två ronderna mot GSP. Sen när de blir svettiga, båda två, Jake Shields framförallt börjar bli trött. Vi har aldrig sett GSP bli trött. Då tror jag blir problem. Riktiga problem faktiskt. Då tror jag hans ground and pound kommer komma igång och så vidare. Men man vet aldrig. Jag menar, som sagt, vi har ju sett värre upset än så. Så du tror också att UFC bara slänger iväg? Ja, men man får inte glömma att Jack Shields har varit obesegrad, vad är det, 6 år tror jag eller sånt där. Han har egentligen varit längre obesegrad än vad GSP har varit. Så man ska inte underskatta honom någonstans. Bara att GSP, när det gäller atletism så är han ju på en annan nivå än de flesta andra. Det är ingen snack om den saken. Inte lika bra grappler som Jack Shields, men han har ju bättre stående, bättre nedtagning, bättre nedtagningsförsvar. Så att... Men är det inte så också att GSP hörs och syns mer också? Det gör han också, absolut. Det är en... Han är Kanadas... Exakt, stora hjälte liksom. Men han har gjort sig förtjänt av det också. Det är inte bara så här, han är inte en papperstiger någonstans. För de sa ju när vi var i Kanada att GSP har blivit större än Wayne Gretzky. Jag hörde det, helt otroligt. Det är ju fantastiskt för MMA. Helt coolt. Ja. Och 55 000 personer skriker GSP. Helt galet. Undrar hur mycket det påverkar en psyke? Det beror på hur man är som person säkert, men vad jag förstår så verkar GSP bli starkare av det. Och han gillar ju tävla på hemmaplan. Jag vet många i Sverige inte gör det exempelvis. Hon gillar ju inte det för att det är jobbigt på hemmaplan, vänner och så vidare. Att man känner pressen. Ja, precis. Så det kan gå åt båda hållen där. En del trivs jättebra, men en trivs inte alls liksom. Men GSP verkar ju trivas med. Hur hade du själv känt? Jag tävlar nog hellre utomlands än hemma faktiskt. Ja, men du vet, är det pressen av hemma? Det är pressen, absolut. Absolut. Definitivt. Även om Sverige inte skulle fylla någonstans med 55 000, men ändå. Alltså, hellre någon annan. Man slipper nästan, man är inte på hemmaplan, man slipper alla folk runt omkring och så, hur ska det gå, hur känns det, vad kommer du göra för något? Du slipper all den grejen, och det, jag tycker det är fan skönt, jag vet inte, alla är olika liksom. En del som sagt funkar, samma med resan, funkar också bra när han fightas i Sverige. Han gillar när folk står och skriker, och en för de buar eller vad de gör, han gillar ju det. Han gillar hela den här uppmärksamheten runt omkring, det är inte alla som gör det. Jag tror han skulle klara sig i UFC just med den mentala biten? Mentala biten, han är ju perfekt för den biten. Han är ju perfekt. Plus att han är en figur också. Så att jag menar, jag har inte träffat någon i Sverige som har de kvaliteterna det gäller mentalt som han har. Och det är en så stor bit så det är helt galet. Han har ju byggt upp ett varumärke. Ja, absolut. Han är smart. Jag menar, folk säger vad de vill. Det är en smart kille.